Hej, Elsa här från Elsas bokkille. Det är dags att sammanfatta oktober månads läsning. Jag är inne i en läsvacka, så är det. Jag är mycket mer kräsen än vanligtvis, än vad jag brukar vara. Och jag känner att jag har haft väldigt otur med... Alltså det har inte varit en bra läsmånad, för jag har inte haft så där jättemånga bra läsupplevelser. Den boken som är på topp är verkligen på topp dock. Men den hade kanske inte varit det om jag haft ännu bättre läsupplevelser resten av månaden. Jag vet inte. Jag är lite med den här den här videon. Jag ber om ursäkt i förväg, men jag ska försöka vara lite pepp. Men jag har läst en del böcker. Vi går igenom dem. Jag börjar med den jag tyckte minst om och avslutar med den jag tyckte bäst om, som vanligt. Den första boken jag vill börja med är faktiskt en bok som jag tog upp för att jag var sugen på den och kände, åh jo, men jag är ju på en läsvacka. Jag hade inte alls planerat att läsa den eller ens pratat om den. Jag såg den, jag blev sugen, jag tog upp den. Och den här boken köpte jag i år. Så jag tänkte, ja men det här är bra, lite förebyggande. Och jag läser den nu, så behöver den inte hamna i Damma av 2024. Jag pratar om Bärarna, Jessica Schiefauer, kanske hon uttalar det. Jag är ett stort fan av Jessica. Jag älskar hennes böcker. Hennes Låt hundarna komma heter den väl. Den har jag, den är här någonstans. Jag älskar den boken. Tycker hon är så fantastisk. Hon är så bra på att skriva. Det här är hennes första vuxenroman. Det är en dystopi. I den här världen så har män och kvinnor delat på sig. Eller man måste, för att det går ett virus. Där är männen som är spridarna. Och kvinnorna då är bärarna. Så man får följa med ett kollektiv av kvinnor. Det här är hur man ser på saker och ting. Och jag tycker det låter så intressant. Så fantastiskt bra. Och den började väldigt bra. Men höll verkligen inte hela vägen. Jag vet inte riktigt hur jag ska berätta vad det är som är fel. Det är, dels så känner jag att språket inte riktigt funkar här. Dels är den inte... intressant nog, den håller inte kvar mitt intresse. Jag känner inte för karaktären och jag förstår inte världsbygget, om jag ska vara ärlig. Den är inte konsekvent. Jag har svårt att veta vad är det som gäller och inte gäller. Det känns som att hon bara droppar vissa regler här och där för att det passar just för stunden. Jag har väldigt svårt att ta mig in i den här världen och förstå mentaliteten där. Jag gav den här en tvåa. Och kommer glad att jag kan bocka av den, för nu behöver inte jag vänta eller ha den i nästa års damma av. Men jag är så besviken och ledsen. Jag trodde verkligen att jag skulle gilla den här. Den andra boken jag vill prata om är också en sån här och det är en omtyckt bok, en otroligt mycket omtyckt bok. Och den här boken var det som slumpen valde. Och det blev ju så bra, för slumpen valde en bok som jag redan hade och som var på min damma av. Så det var en väldigt, väldigt, liksom, ganska bra. Jag tänkte, shit, det här kommer gå jättebra, den är så omtyckt, det här kommer gå jättebra. Men nej, det funkade inte för mig. Jag pratade om Testamente av Lina Wähä. Här får vi följa med en familj. Vad heter hon nu då? Annie. Hon åker tillbaka till byn, hon är gravid, åker tillbaka hem till familjen igen. De är 12 syskon, 14 beroende på hur man räknar, 2 av dem är döda. Och så får man följa med varje syskonpar och deras liv och deras uppväxt. Och den här, de bär ju på mörk hemlighet, någonting skamfyllt, det är inte en idyllisk barndom de har haft. Och så får man följa med allihopa i en... Ja, men länge, liksom från barndomen fram tills nu då, när de är vuxna, hur de hanterar vissa saker, hur olika de är. Det handlar om arv, gården, vem ska ta över, pappan är inte en härlig karaktär. Jag måste säga att jag hade inget problem med att den var så många karaktärer. Jag tyckte att hon var väldigt duktig på att skilja på dem. Och jag ser att det här, jag förstår varför folk gillar den. Men jag var, jag var lite uttråkad. Och 2, så kände jag liksom inte, det var så svårt att sympatisera med någon av karaktärerna, så svårt att göra det. Jag tyckte inte om någon av dem, man kanske inte ska göra det, så ska man det, jag vet inte, men jag tyckte inte om någon av karaktärerna, vilket gjorde det svårt för mig att sympatisera med dem och bry mig om dem.
jag måste säga, det är det som är problemet. Jag bara, varför ska jag veta om den här familjen? Vad ska den här ge mig? Jag hade så svårt för den här boken helt enkelt. Jag tyckte inte alls om den. Jag ska inte prata så mycket mer om den. Jag har läsvloggat om den här, så jag länkar den ner i beskrivningen. Men jag gillade den inte. Kanske 2, 2,5. För språket var ju fantastiskt. Ännu en damma av, är det dags att prata om. Och ni vet, jag alltid, oftast när jag får frågan, hur tar jag mig igenom en läsvacka, hur gör du, så tänker jag, så säger jag alltid, en grej som jag gör när jag har läsvacka, det är att gå tillbaka till en författare som jag litar på, som jag älskar, som jag känner igen språket, jag känner igen berättarstilen, det känns tryggt, det känns hemma, och det brukar hjälpa, och det brukar släppa. Så det gjorde jag. Jag gick tillbaka till min älskling Stephen King. Och den här gången funkar inte alls. Och hjälp, jag tog mig igenom hans Stephen King och Owen King, hans sons Törnrosor. En riktig, riktig baddare. Jag lyssnar på den, ska jag säga. För jag tog inte med mig den här. Den är så tung. I den här världen så börjar kvinnor en och en somna in. De får liksom något kornfall, något sådär, någonting över ögonen, så somnar de liksom. Och männen vet inte vad de ska göra och saker och ting händer och ja. Den är inte bra. Den är inte bra alls faktiskt. Den är otroligt lång. Och ja, Stephen Kings böcker brukar vara långa, men de känns aldrig långa. Inte för mig. Den här kändes otroligt lång. Skrivsättet är väl lite samma. Det är ju samma, det är ju inte fortfarande Stephen King, även om hans son är också med och skriver. Karaktärerna, det var rörigt. Det kändes inte som att det fanns en röd tråd. Jag förstod inte riktigt vad som ska... Det var... Jag förstår den feministiska touchen, för den har faktiskt det. Liksom hur... Hur ska liksom en värld utan kvinnor funka om det är bara männen? Ibland så funkar det, ibland så blir det bara gubbigt. Väldigt amerikanskt med hur de löser saker och ting med artillerier som ska in och militära. Men du vet, det bara blev så rörigt och jag förstod inte. Nej, jag gav den här en 2, 2,5 kanske. Jag tyckte inte alls den här var... Nej, jag kommer ha kvar den. För att det är Stephen King. Men det här är ingen bok som jag kommer rekommendera för någon. I bokcirkeln så tog vi oss igenom En stund är vi vackra på jorden av Ocean Vuong. Och den här är ju jätte liksom omtalad och omtyckt. Nu vet jag inte om det är min läsvacka eller om det faktiskt är att jag inte tyckte att den här var så wow, som jag trodde att jag skulle tycka, eller som alla verkar tycka. Här får vi följa med, det här är en ung pojke som skriver ett brev till sin mamma som är analfabet, hon kan alltså inte läsa. Och han skriver om liksom sitt trauma, om sin barndom, om hur det var och kriget. Och det är Vietnam, hans mamma är vietnamesisk och de flyr och det är otroligt berörande, men jag har svårt att bli berörd. Jag tror att mycket av det är att jag, på svenska, jag har hört att man kanske ska läsa det här på engelska. För originalspråket ska vara väldigt fantastiskt. Och jag kunde se det i översättningen, men jag tror inte att översättningen funkade här faktiskt. Jag hade svårt för att fokusera på om det fanns en röd tråd. Vad är det? För man får ju följa med, men den spretar väldigt mycket. Hoppar fram och tillbaka. Väldigt svårt att få grepp om boken. Och jag har ju som sagt en läsvacka, vilket gör att jag har svårt att koncentrera mig. Jag behöver enklare böcker. Jag tror den här var lite för avancerad. Men jag tyckte inte att den var så där wow. Det gjorde jag faktiskt inte. Den var tung. Det är en tung läsning. Vacker läsning. Men... jag blev inte så golvad som jag trodde att jag skulle bli. Så, nästa bok jag vill prata om är Världslitteraturen för oktober. Jag åkte till Japan och jag lyssnade på Nakanos second hand butik. Jag tror att i TBR så sa jag Nanakos, men han heter Nakados. Så jag ber om ursäkt för det. Men Nakanos second hand butik av Hiromi Kawakami. Det är ju hon som har skrivit Senseis portfölj som jag faktiskt styrt. Gillade väldigt mycket, lågsam, mjuk och sådär. Här får vi följa med en second hand butik och de som jobbar där. Jag trodde att den här skulle vara lite mer magisk realism. Jag trodde att det skulle vara lite mer
lite mer fokus på människorna i den bemärkelsen, alltså att det skulle vara de som kommer dit, köper eller liksom historiskt, man får följa med vissa livsöden. Så, jag trodde det skulle vara mer livsöden. Men här får vi följa med de anställda. De har en konstig dynamik, jag förstår inte den. Det ska finnas någon slags kärlekshistoria som jag inte alls förstår. Eller tycker det är fin. Jag förstår inte den här boken. Så måste jag säga. Jag vet inte vad den vill mig. Vad vill den berätta? För det är inte så där ute. Det är inte fördjupade personporträtt. Är det inte. Det är liksom väldigt mycket på ytan. Och väldigt rörig. Jag förstår liksom inte vad det är. Den börjar mitt i och slutar mitt i. Känns det lite så. Jag tyckte inte så bra om den här. Jag vet inte, igen, jag vet inte, kan vara lässvacka, men jag tror faktiskt inte det. Jag tyckte den här inte var så där jättebra. Jag tror att jag hade andra förväntningar på den. Som sagt, magisk realism och att man skulle få mer fördjupad karaktärsfördjupning, utveckling. Men det var det inte. Nej, det gick inte så bra med mig och den här second hand-butiken. Sen vill jag prata om ett recensionsexemplar jag har fått den här månaden. En liten spännande thriller, svensk. Jag pratar om Tyst vrede av Ida Axelsson och Åsa Bonelli. Det här är första delen i Billy-serien. Och det som är så otroligt bra som jag gjorde att jag ville läsa den här och tackade ja till den var att Billy är en grävande journalist som har en true crime podd. Så det är ur hennes perspektiv man får göra det. Alltså lyssna på, alltså vara med i berättelsen. Och det tycker jag var jättespännande. Jag tyckte jag var jättekul. Jag ska inte prata jättemycket om den för jag har skrivit en recension så jag länkar den in i beskrivningen. Men jag tyckte det var jättekul just för att det var en sån perspektiv. En grävande journalist, true podd. Crime, hon ska försöka liksom få ett avsnitt, liksom en säsong. Och det sker ett mord någonstans, vart är vi nu någonstans? Värmländska Svedby. Vi är i Värmland, en liten stad där. Där så blir en 16-årig flicka mördad och det är ganska brutalt, så hon åker dit för att gräva vad det som händer och hon gräver fram mörka hemligheter i den här staden. Jag tyckte det var jätteintressant, jättebra, spännande. Och jag gillar Billy. Jag gillar huvudkaraktären väldigt mycket. Och jag gillar den relation hon har med polisen. Att det finns någon slags respekt. Det finns någon slags gränsdragning. Jag tycker att det inte är så. Men det brukar alltid vara demoniserat. Liksom. Om det är ur polisernas perspektiv. Då är ju journalisterna dumma i huvudet och gamar. Och om det är journalistens perspektiv. Då är poliserna dumma i huvudet och inkompetenta. Här fanns det inte det. Här fanns det liksom. Det fanns en bra känsla av att faktiskt vilja lösa brottet, att det är människorna som det handlar om. Det är intressanta karaktärer. Det som jag gör att jag sänker betyget, som jag alltid kommer göra med svenska deckare slash thrillers, är ju mångfalden, eller lack of mångfalden. Och här finns den, och när den finns så är den oftast exotifierad. Jag orkar inte med det, kan inte finnas någon naturlig mångfald. Det finns här och där, men de är alltid i periferiet. Och så ser inte Sverige ut idag. Det gör bara inte det. Och det tycker jag är synd, och jag kommer alltid klaga på det. Men jag länkar min recension nere i beskrivningen så ni kan läsa lite mer. Men det var faktiskt så ser jag fram emot att läsa mer om Billy, för jag gillar Billy. Hon var smart, hon var skarp och hon visste sina begränsningar även om hon gick över dem ändå. Hörrni, vi är på topp tre. På tredje plats så har vi En damma av som jag haft sedan 2015. Den här boken tog mig 2 månader att lyssna på. Då vet ni jag är inne i en läsvacka. Jag pratar om A Feast for Crows av George R.R. Martin, som är fjärde boken i sagan om is och eld. Game of Thrones, ni vet. Den här tog mig, jag lyssnar på de här böckerna ska jag säga. Den här tog mig över 2 månader att lyssna. Jag behöver paus från den. Jag har tagit en paus från den här serien. Sista boken ska jag... Jag tar lite paus från den helt enkelt. Jag tycker att det här var den sämsta i serien. Men den är väldigt bra ändå.
Det är fortfarande järntronen, det är tusentals karaktärer, det är så mycket intriger, det är så mycket fantasy. Eller det är inte så mycket fantasy i den här, typ ingenting i den här faktiskt. För här får man inte följa med så mycket drakarna och liksom Jon Snow, de här braiga. Här är lite side, liksom sidokaraktärer som man får följa med, som ändå är viktiga för berättelsen. Men jag tycker att den här var den tråkigaste och det är kanske därför jag inte alltid varit så jättesugen på att lyssna på den, utan jag har tagit väldigt god tid att lyssna på den. Men den är fortfarande välskriven. Det är en bra liksom världsbygge och intressanta intriger och man sveps ju med, och det är väldigt mycket Cersei, ni vet den här drottningen. Och hon är en fascinerande karaktär. Man får lära känna henne på ett annat sätt i den här boken. Och det uppskattar jag faktiskt. Jag tycker den här serien är bra. Men jag behöver lite paus från den nu. På andra plats har jag en bok som är med i min bokutmaning. Där jag tar mig igenom alla Goodreads-nomineringarna i kategorin Mystery Thrillers. Killers of a Certain Age. Av Diane Rayborn heter hon. Här får vi följa med 4 stycken lönnmördare. Kvinnliga lönnmördare är de. Och de ska gå i pension. De är 60 plus och de ska gå i pension. Organisationen som de jobbar för har gett dem en present, att få gå på lyxkryssning. Men då märker de att det är någon som vill döda dem på den här kryssningen. Och då vänds allting upp och ner och de ska försöka lösa vem är det som liksom vill mörda dem. Och hur ska vi få stopp på det här? Det ska vara sån slags mysig deckarbok. Men jag tycker inte den är mysig. Tvärtom, jag tycker den är ganska skarp. Jag tycker den är bra. Och igen, jag måste säga det. Den här boken hade kanske inte hamnat så här högt upp. Om det inte hade varit från andra böckerna som faktiskt är... som inte gav mig några bra läsupplevelser. Den här gav mig i alla fall någonting. Alltså, det måste jag ju säga. Jag är lite besviken på den. För att jag trodde att den skulle vara mycket mer actionfylld. Mycket mer fart än vad den hade. Den börjar mycket action. Jag ska inte prata så mycket om den förrän jag håller på precis nu att spela in en läsvlogg. Men där jag pratar mer om den här boken. Men det jag kan säga var att jag tyckte att jag hade kul. Den är rolig. Den är skarp. Jag gillar de här 4 pensionärerna som är lönnmördare. Det här är inte... Nej, som sagt, det här är inte mysigt på det sättet. De här är inte torsdagsmotklubben där de är gulliga. De här kvinnorna är lönnmördare och det märks. På deras sätt att tänka och deras sätt att resonera. Och hur de då ska försöka lösa det här. Rädda sig själva, de är skarpa. Så det gillar jag. Jag gillar perspektivet, jag gillar kvinnorna. Men den är otroligt babblig också. Det finns mycket sega partier helt enkelt. Men jag vet inte, som sagt, jag vet inte. Den kanske inte hade hamnat så här högt upp om jag hade haft en annan slags läsmånad. Och på första plats, hörni, jag kan säga till 100% att jag är säker på att den här boken som är på första plats hade hamnat högt upp. Även om jag hade haft andra bra böcker den här månaden. Jag pratade How to Sell a Haunted House av Grady Hendrix. Min första Hendrix, jag är så nyfiken på honom och jag vill läsa mer. Här får vi följa med ett syskonpar vars föräldrar dör. De kommer inte överens, de här 2 syskonen. Men de måste på något sätt samsas för att de ska sälja sitt barndomshem, föräldrarnas hus. Och så visar det sig att det spökar. Jag blev förvånad över hur rolig den här boken var faktiskt. Jag fnissade mellanåt, för den är så camp. Den är så lite ironisk, lagd, lite så här, inte smålöjlig på det sättet att den är nedlåtande löjlig, men den vet vad den håller på med och skämtar och tvistar lite om det. Den är obehaglig också. Det är ju ändå obehagliga dockor och hus och... Den är ju obehaglig fortfarande trots att man har kul på vägen. Man sitter liksom inte bara... utan man sitter och bara fnissar lite. Jag tyckte den här var jättebra. Jag är så nyfiken på Hendrix. Jag ska fortsätta läsa mer av honom definitivt efter den här boken. Nu så, det är som det är. Jag är inte så jättepepp. Kanske inte så jättemånga boktips som jag vill förmedla till er. Förutom mina topp 3, topp 4 kanske. Men det är som det är. Jag har inte pausat alls min läsning. För jag är fortfarande sugen på att läsa. Det är det som är så frustrerande.
Jag har böcker som jag vill läsa. Jag vill fortfarande läsa. Men när jag väl läser så är jag så svårt att koncentrera mig. Det tar längre tid. Och det får det göra. Jag har inga problem med det. Men jag är mer kräsen. Så är det. Jag är mer kräsen. Och vi får se hur november blir. Men såklart är jag så nyfiken på hur er månad har varit. De böckerna jag har läst, de håller ni med mig? Eller är jag lite för hård den här månaden? Prata med mig i kommentarsfältet så hörs vi där. Vi syns nästa vecka. Ha det så bra. Hejdå!